شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኹም ከመጸንያኩም Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. لو من ما هم تقول ጊዜ ዝበለጸ ቃል ዝበለጸ መዓልቲ ሒዝና ንመጽእ ነዚ መዓልቲ ዝኾንና ህይወት ቃል ሒዝና መጽእና ኣለና. Och idag har vi kommit med det bästa ordet för den bästa dagen, för den här dagen. لو من ንካፈሎ ቃል ስርዓት ዘለዎ አእምሮ ዝብል Och dagens ord det är ett sinne som har ordning. መጽሐፍ ክዛረብ ከሎ ካልኣይ ጢሞቴዎስ ምዕራፍ 1 I andra Timoteusbrevet kapitel 1. ካብ 6-7 ዘሎ ከምዚ ይብል በዚ ምኽንያት እዚ አምላኽሲ መንፈስ ኃይልን ፍቅርን ቅጽዓትን እምበር መንፈስ ፍርሃት አይሃበናን እሞ ነቲ ብምንባር ኢደይ አባኻ ዘሎ ውህበት አምላኽ ከተሐድሶ እዘክረካ ኣለኹ. Och sen från vers 67 står det: Därför påminner jag dig, låt Guds nådegåva flamma upp igen. Det som finns i dig genom min handpåläggning. Gud har inte gett oss modlöshetens ande, utan kraftens, kärlekens och självbehärskningens ande. አምላኽ መንፈስ ኃይልን ፍቅርን ቅጽዓትን ይሂቡና ይሉ. Det står att Gud har gett oss kraftens, kärlekens och självbehärskningens ande. እዛ ቅጽዓትን ትብል ደላ ኣብቲ ናይ እንግሊሽ ሳውንድ ማይንድ ይድብሎ. Den här självbehärskningen, där det står i den engelska översättningen står det sound mind. ሳውንድ ማይንድስ በቃ ዲሲፕሊን ሆነ ማይንድ ስርዓት ዘለዎ እምሮ. Sound mind innebär ett sinne som har ordning, ett sinne som har lugnhet i sig. ዝተቃነየ አእምሮ. Ett sinne som är styrd och den är förnyad. ንትክክለኛ ሓሳብ ርእሱ ዘግዝአ አእምሮ. Det är ett sinne som har låtit sig bli ägd av det rätta sätt. ብትክክል ምሕደራ ዝረኸበ አእምሮ. Ett sinne som har lärt sig att leva i ordning. ክሳዕ ክንደይ ኢኹም ኣብ አእምሮኹም ትክክለኛ ዝኾነ ምሕደራ ዘለኩም? Till vilken nivå är det att ni har investerat i ert sinne, att ni har låtit den finnas på den rätta tankesätt? ክሳብ ክንደይ ነንሕድሕዶም ዝተጋጭዎ ሓሳባት ቦታ ከምደይ ሒዙ በአእምሮና ንገብሮ? Till vilken nivå har ni gjort att ert sinne är beskyddat från krockade tankebyggnader emot varandra? ክሳብ ክንደይ አእምሮና ምስቲ ጽሑፍ ልክዕ እዩ? Till vilken nivå är vår tanke i sammankoppling med Guds ord? ክሳዕ ክንደይ አእምሮና ከምቲ ጽሑፍ መሰረት ይሓስብ? Till vilken nivå tänker den samma som Guds ord tänker om oss? ሳውንድ ማይንድ. Så sound mind. ስርዓት ዘለዎ አእምሮ. Ett sinne som har ordning. ስርዓት ዘለዎ አእምሮ. Ett sinne som har ordning. እቲ ጽሑፍ ዝብሎ እምበር ስምዒቱ ዝብሎ ኩነታቱ ዝብሎ ዘይሓስብ አእምሮ. Ett sinne som tänker endast på det Guds ord säger, inte vad känslorna eller omständigheterna säger. ስርዓት ዘለዎ አእምሮ ስርዓት ዘለዎ ጉዕዞ እዩ ዘምጽእ. Ett ordningssinne skapar ett liv som är ordning. በቃ ዝተቃነየ አእምሮ ዝተቃነየ ህይወት እዩ ዘምጽእ. Och ett sinne som är väl tagen hand om skapar ett liv som är välgång. ኩሉ ጊዜ ከይቋረጽኩም ኣብ ፍቕሪ ክትነብሩ ትደልዩ እንድሕር ኮንኩም ኩሉ ጊዜ ከይቋረጽኩም ንፍቕሪ ዘለኩም ኣተሓሳስባ ትክክለኛ ይኹን. Så om ni vill alltid leva ett liv fullt av kärlek och endast leva av kärlek, så måste ni ha ett sinne som har rätt tankesätt när det gäller om kärleken. ምክንያቱ እንተደኣ ብሓሳባትና ስርዓት ደይብልና ተደኣ ኮይኑ För om vi inte har ordning i våra tankar, i vårt sinne, ስርዓት ደይብሉ አእምሮ ከመይ ድበለ እዩ? så hur är ett sinne då som inte har ordning? ሎም ብዓይነ ፍቕሪ ክሓስበካ ጸንሕ ጽባሕካ ኣይግልበጠካ ብዓይነ ጸለ ርእየካ. Det är till exempel om idag jag ser dig med kärleksfulla ögon, men imorgon jag vänder på det, jag kan se dig med hatögon. ሎም አምላኽ ምሳይ ክብል ይጸንሕ ጽባሕካ እግዚአብሔር ኣብ የሎ ይብል. Idag jag kan säga Gud är med mig, och imorgon jag kan säga vart finns Gud? ነውፅ ዝኣተዎ አእምሮ እንድሕር ኣለካ ኮይኑ Det är när du har ett sinne där det kommer massa andra oljud också. ስርዓት ዘይብሉ አእምሮ ተለካ ኮይኑ Det är när man har ett sinne som inte har någon ordning. ብትክክል ክንበር ዝግብኦ ናብራ ክትነብሮ ይትኽእል ኢኻ. Då kommer man inte kunna leva ett liv som är rätt heller. ሮሜ 12 ከምዚ ኢሉ I Romarbrevet kapitel 12 står det så här: እምበኣርሰ ኣሕዋቴ ንስጋኹም ህያውን ቅዱስን ኣምላኽ ባህ ዘብልን መስዋዕቲ ጌርኩም ከተቕርብዎ ብምሕረት ኣምላኽ ኣምዕደኩም ኣለኹ. እዚ ማለት እቲ ናይ እምሮ መንፈሳዊ ኣገልግሎትኩም እዩ. እቲ ሰናይን ባህ ዘብልን ሙሉእ ፍቓድ ኣምላኽ እንታይ ምዃኑ ምእንቲ ክትምርምሩስ ምሕዳስ ሓሳብኩም ተለወጡ እምበር ነዛ ዓለም እዚኣ ኣይትምሰለዋ. Och det står så här från vers 1: Därför uppmanar jag er bröder vid Guds barmhärtighet att frambära era kroppar som ett levande och heligt offer som behagar Gud, er andliga gudstjänst, och anpassa er inte efter den här världen, utan låt er förvandlas genom förnyelsen av ert sinne,
så att ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt och behagar honom. ريخو بمحدث حسابكم تلوطوا. Alltså det förnyas av sinnets förnyelse. زتأني سرعة زلو أأمري هاللخم. Så att ha ett sinne som är förändrat och har ordning. سلزي بتعم أبيوتكم أقداسي أبو أمرهم سرعة كلكم. Så en av de viktigaste i livet då gör att man behöver ha ordning i sitt sinne. أين فكرلو كنتات سميتنا سبات نت أبو أمرنا زلو رايت سخونة تحساس بخبا خلو. Så låt oss inte tillåta människor, omständigheter eller det vi går igenom förändra vårt tankesätt. سلزي سرعة زلو أمره خمي مخانهن رأينا فيليب غيرنا. Så vi ska kolla i Filippibrevet hur man kan ha ett sinne som är ordning. إذا سرعة زلو أمره كل جزء بقيتان دحوجة بقل نجار كأخي تجنك بتخكل كتنبر قبرك. Och det här sinnet som är ordning gör att du kan leva ett liv som är alltid i glädjen utan bekymmer eller oro. فيليب 4:8. I Filippibrevet kapitel 4 vers 8 står det så här. نقدر أن خبر بعد خنام ببينا. Så låt oss kolla från vers 4 så man får hela kontexten. بقويتا كل ساعة تحقوسو دقيمة تحقوسو إبلالوكو اتلوهاتكم أب كل سبي فلت እግዚአብሔር ቀረባዩ ድሌትኩም ዘበለ በጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና አብ አምላኽ ይፈለጥ እንበር በገለኳ አይትጨነቁ እቲ ካብ ኩሉ አእምሮ ዝበልጥ ሰላም አምላኽ ድማ ንልብኩም ንሐሳብኩም በክርስቶስ ኢየሱስ ክሕልዎ እዩ بزترف سحواتي حق زبلة رزنة زلو وزبلة قنوع زبلة نصوح زبلة تفتاو زبلة صبور زلو وزبلة قلد قنة انتخوينة قلن ادون انتخوينو بقو حسابو. Det står så från vers 4. Gläd er alltid i Herren. En gång säger jag till er, gläd er. Låt alla människor se hur vänliga ni är. Herren är nära. Bekymra er inte för något, utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. Då ska Guds frid som övergår allt förstånd bevara ert hjärta och era tankar i Kristus Jesus. För övrigt bröder, allt som är sant och värdigt, rätt och rent, allt som är värt att älska och uppskatta, allt som kallas dygd och förtjänar beröm, tänk på allt sådant. سرعة زلو أمرو بكرسوس تحلو أمري. Så ett sinne som har ordning, det är ett sinne som är beskyddad i Kristi tankar. مغنياتو قتيلو شعب شموت انتايلو بزترف سحواتي حق زبلة رزنة زلو زبلة قنوع زبلة نصوح زبلة تفتاو زبلة صبور زلو زبلة قل دقنتون انتخوينو قل نقدون انتخوينو بو حساب. Och sen i vers 8 står det för övrigt bröder, allt som är sant, värdigt, rätt, rent och allt som är värt att älska och uppskatta, allt som kallas dygd och förtjänar beröm, tänk på allt sådant. هاليلويا كل جزء قنوع حسابه كل جزء نصوح حسابه كل جزء تفتاو حسابه كل جزء صبور زلو حساب حسابه. Tänk alltid det som är rätt, det som är rent, det som är värt att älska, det som är värt att uppskatta. أمرنا سنتنا نصريتن يملأ. Så låt våra tankar endast vara fyllda av rätt och rent. متى نصوح نصرين هيوت كم سنة. För att vi ska också kunna leva ett liv som är rätt och rent. سلزي زاور حزيئة كاب صحف وصعين حسب. Så låt oss inte gå ut från ordet den här månaden. نسخن بلوزاتن كبراتن يخون. Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.